Är jag lite knäpp som vill ta med mig hem där? Hem och gör eld. Aldrig mer el, eller hur? Aldrig mer el. Alltid egen eld. Kan inte alla rista in sina namn här i? Jag har hittat jättefina snäckor. Kolla. Rosa är ju ganska sällan man ser. Jag tror aldrig jag har sett en rosa snäcka i USA, i Kalifornien. Men de här kommer jag ha framme varje dag och titta på. Det här. De här är nu en del av mitt liv. Och så kan man visa sina barnbarn sen att titta vad moder din mormor var. De bra stunderna tycker jag det har varit att vi faktiskt har skapat oss en plats på en öde ö och överleva. Vi har hittat vatten, vi har gjort eld, vi har byggt ett bo. Det känns otroligt häftigt att ha i ryggen. Tänk att vi lyckas använda den här bara en gång. Ja. Vi har suttit inklämda med varandra under regn, i rök, utan mat. Och ändå tycker vi att det här är det bästa vi gjort i hela vårt liv. Så tack för all styrka ni har gett mig. Varsågod. Då skulle jag vilja också tacka alla. Jag kände mig faktiskt som en liten outsider i början. Men ni har varit så himla schyssta, så tack för det. Det bästa med gänget är att vi alla kom överens. Fick det att funka. Ingen som snackar skit. Jätteskönt. För har man gjort Svenska Hollywoodfruar med allt sånt drama. Det är ju så här det ska vara när man är i ett grupp. Man ska ju ha roligt och jag gillar gänget allihopa. Vi ska ju tacka elden för 2 veckors uthållighet här. Ja, ska säga ju. Ja, det var tragiskt. Tacka och bara gör så här som... Vila i frid. Nu skrattar vi. Och dö. Dö med han. Tack så mycket. Elden var verkligen våran som bästa vän. Oh my god. Alltså, det känns faktiskt vemodigt. Den har faktiskt levt i 2 veckor och den har varit en del av oss. Den här elden som har gett oss värme, trygghet och kärlek under den här tiden som vi har varit på ön. Jag måste ärligt säga att det är lite sorgligt att släcka den och säga adjö. It's over and out. Tack, hejdå, elden. Hej då, eld. Hej då, ö. Nu drar vi. Hej då, mocken. Hej då. Tack för allt. Kommer aldrig glömma dig. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!